Det är dags för en klassiker och tips från coachen med Sissela Kyle. Hörde du, Sissela? Alliansen vill bygga fler bostäder genom att sänka kraven på bullernivå, det vill säga att det ska vara tillåtet att föra mer oväsen när man bygger, så kan man bygga mer. Mm. Är det här ett bra förslag? Ja, alltså vi, absolut. Ja, självklart. Vi är liksom kringgärdade av regler och förbud som gör det omöjligt att expandera. Till exempel i där jag bor i min fastighet, där har vi förbud att tvätta efter klockan 10. Mm. Ja, för att det bor en student i torktumlaren. Hur många fler bostäder behövs i storstäderna, tycker du? Nej, alltså det beror ju på hur man vill satsa. Är det tretum eller fyrfas? Hur mycket, vad ska du lägga in för fyllnadsmaterial? Jag kan inte lova någonting på den här sidan nyår om det är det. Men jag säger att i det här området så får du ju slamma på cement överallt. För det är krypgrund och lekakulor överallt. Vad snackar? Det, då kan du prata så jag förstår. Jag kan inte ta ansvar för det. Jag säger, kommer vi före 15, ja då ska vi vara glada. Det kan ändå att vi hamnar på 17. 15 vad då? 15 vad då? 15, det är alltså som en metafor för den ljudbilden. När du står på en fjälltopp och ropar. Du hör som Liv Ullmann att det fylls i rymden. Ett ljud som har viskningar och rop, en eko som kommer hem, hem och foster hem. Jag vill bygga en hytta. Sissela. Ja, jag känner jag släpper det där. Du släpper det. Hur bor du? Nu allt bara. Räck upp handen. Ja, okay. Jag är lite högre. Ja. Rakt, nu är det bra. Okej. Okay. Okay. Mm. Vad sa du? Är det bra nu alltså? Nej, upp med handen. Så då? Upp med det. Så, okay. Bra. Okay, hur det bor du själv då? Ja, men nu allt bara. Nu går hela bilden så här. Okej. Okay. Så här. Vad ska jag göra då? Ställ dig. Ska jag ställa mig? Ställ dig upp. Ja, men då syns jag inte. Nej, och det är jättebra. Så, nu tror jag att alla är... Nu är allting... Ja, nu försvann det. Allt är uppe och borta. Nu måste jag bara sitta. Men du, vi pratar Anders med satte sig ner. Han börjar prassla med sina papper. Ja. Han fingrar på pennan. Ja. Nervöst. Han slickar sig om munnen. Han funderar på en fråga. Anders är helt klart obekväm. Han börjar klia sig mellan benen. Nej, det gör jag inte. Upp med handen snabbt igen. Han lägger den på bordet. Ja, okay. Och han ställer en fråga. Ja. Är det rimligt att betala 10 000 för en etta? Han pekar lite grann, han tittar på Sissela. Inne i mannens mun finns en massa tänder. Varje tand är en byggsten. Varje byggsten bygger ett bo som vi tillsammans ska bilda. Ja. Kvinnan tar emot hans blick. Hon vänder sig ut i publiken. Hon ser ett antal människor där varje liten tandenhet kommer att bygga ett slott. Ett bygge där vi tillsammans ska samlas. Och där kärlekens tunga sveper över Anders tänder och känner den glättiga raden som sakta blir en liksom spottloska, ja, som hamnar... Där. Tack så mycket, Sissela Kyle.